Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det var ett tag sedan vi gjorde en skin versus skin. Som ni vet, det har jag gjort många gånger tidigare. Men det är dags igen, och denna gång så kör vi skin kebab mot skin noob Erik. Så alltså min bundle, och sen får Erik ta det skinnet som han använder mest. Så det är alltså noob Erik versus kebab. Så kommentera nu vems team ni är på. Team Kebbe eller team noob Erik. Tumme upp och gilla det jag gör. Subscriba på kanalen och använd gärna createcode kebab i toppen om ni vill supporta mig ytterligare. Så tycker jag vi hoppar in i videon. Ha det fett, hej. Tjena noob Erik. Tjenare. Läget? Det är bara bra. Du då? Ja, du då? Nej, men du, va? Va? Nej, men du då? Va? Ja, det är jag bra med mig. Att det var jag sa att det var bra med mig. Hur är det med dig? Är det bra med dig med? Ja. Ja, nice. Vet du varför jag har invitat dig då? Nej. Nej, det är för att vi ska köra skin versus skin. Och vi ska köra kebab versus noob Erik. Så jag ska sätta på mig ett skin som jag brukar ha. Och det är ju, eller min bundle då. Så jag kör den. Bra. Och jag måste väcka den där, för den är inte med i min så. Och så har vi då frågat alla vilket skin som noob Erik brukar ha. Tydligen så brukar noob Erik ha det skinnet. Ja. Vad allt? Ja. Så då kör vi då. Behöver vi dra reglerna? Ja, det är lika bra att göra. Okej, vi kör 3 games. Det är kill race. Man får 1 poäng per kill. Man får 3 poäng om killen är med bil, alltså roadkill, pickaxe, fall damage. Och skulle man dö och den andra reviva en, så får man 5 poäng. Nej, nu får det vara tydlig. Är det revive eller reboot? Både och väl. Nej, vi skiter ju knock. Ja, för bara för att man dör helt med kort. Ja, bara reboot. Men ja, bara för att man blir knockad så får man inte vänta i tiden att den andra ska dö helt. Utan nej, kan man reviva på knock så gör man det. Så ja, reboot får den andra 5 poäng. Och skulle man vinna utan den andra så är det ytterligare 5 poäng. Ja. Så då kör vi då. Okej, nu Ben-Erik, är du redo eller? Ja. Och du, jag har inte köpt upp min enda level. Och du köpte upp det till level 100 alltså. Lägg av. Alltså så, jag laggar ju piss. Piss? Ja. Nu vill jag lagga piss. Ja, men jag gör det. Laggar du piss? Varför det? Men jag har det här varningstecknet uppe vid mitt namn. Och så körde jag game förut och då laggade jag också. Så jag får göra det bästa. Du får göra det bästa av laggsituationen. Ja. Det här är viktigt nu. Kebab versus noob Erik. Vem tror ni vinner allihopa? Ni får rösta. Ska du hoppa eller har du glömt hur man hoppar? Ska inte du hoppa? Oh wow. Du, jag känner att du behöver ju ha min hjälp. Nej, eller jag laggar ju lite så. Det kan ju... Jag är mycket mer earnings än dig, så jag är bättre. Ja, bra, jag är kreativ. Jag har ju earnings i only up turnering. Ja, det är, alltså det är ju fusk och... Det är liksom... Det är som att sno godis från barn, liksom. Ayo. Ja, men bra, det var ju noobs du mötte. Du mötte ju Kevs där. Vem jämför ens en only up turnering med att sno godis från barn? Nej, men... Bra, det är inte så jag menar. Brukar du gå bus eller godis? Nej, inte direkt. Aldrig? Har du aldrig gått det? Jo. Jo, jag har gått det, men jag går inte det nu för tiden direkt. Har du vuxit ifrån det eller? Ja, jag pallar inte klä ut mig. Nej. Nu ber jag kan gå bus eller godis. Om jag skulle gå bus eller godis skulle ungarna bli starstruck. Tror du det, Nubek? Nej, inte där jag bor i alla fall. Och då är det någon där vid dig som vet var du, vem du är? Alltså jag bor ju nära en skola ju. Och ja, där vet vissa vem jag är. Skriker de så? Hej Erik! Ja, men jag undviker att vara där så att... Fan, jag tycker synd den där. En på dig, vi möter ju varandra. Jag vet, men jag bara sa. Wow, du går inte att bygga ju. Är du död eller behöver du hjälp? Jag har ingen mät. Wow, så du behöver redan hjälp? Nej, det vet jag inte. Får du hjälp? Vi är mot varandra. Alltså, jag är fett på detta landningsstället. Nu vill du säga ingenting. Men jag är fokuserad, jag kommer dö ju. Ja, du sitter upp och campar i träd. Men det är den som är här vid mig. Och jag har ingen kil eller något för att ta han. Nej, jag kommer då. Det kanske är dina grannar som kommer och säger hej Erik, usle godis. Knock. Han hör skott. Och den alltså, AI eller? Nej, han var bra. Det undrar att han inte tog mig. Han kan ju inte vara så jäkla bra man dör av noob Erik. Ja, men han var bra. Det var bara att jag hade bättre pump och high ground. Det var det enda. I got the high ground, Anakin. Så 1-0 alltså. Vi behöver någon dummare, by the way. Det här är ju alltid RIP utan dummare. Ingen som måste gå och sova snart. Nej, precis. En gång utsåg jag en dummare så behövde han gå och lägga sig. Jag kommer inte ens ihåg vem det var. Nej, inte jag. Kommer någon ihåg hans namn så var dummare en gång för länge sedan. Och skulle han gå och lägga sig. Allgott ettan, just det. Första gången han skulle bli dummare. Sen bara, jag måste lägga mig kebab. Vad är hans teammate då? Jag vet inte, de rebootade där nere
det nu gjorde de. Mhm, var nere. Ja, där får du lista ut. Alltså jag hann inte ens göra klart mina sommar-update quest. Jag gjorde bara klart så jag fick alla så här bonus-saker. Sen struntade jag i XP'n av de här andra. Ja visst. Du struntar ju inte i XP, du lever ju för XP'n. Jag är level 200, jag behöver inte ha XP. Här kommer hans teammate. Är du säker? Nej, är du? Nej. Han drog, han drog. Såja, 1-1. Ja, 1-1 nu, Berik. Ja. Och det var ett svett. Han krona, vill ha den eller? Jag har ju en säsongchallenge, jag får inte använda den. Ja, det har jag också. Har du också det? Ja. Ja, det är klart du gör allt som jag gör. Ja. Du måste ju vara mitt största fan. Nej, kommer en duo på dig nu så du vet. Nej, de drar. De kan ju bara våga. De här kan ju bara våga. Så, kom där då nu, Berik. Ska vi gå och ta lite kills? Kolla nu här när jag snor killsen. Roadkill, 3 poäng. Ja! Så du är ju sån! Jag fick allt. Nej! Fick du det ena? Ja, 2-2. Oh my god, alltså jag skulle fått båda för den första crack. Oh my god, Kebbe. Vänta, jag har ju tappat något. Wow, jag har tappat något. Nej. Jag har tappat min SMG. Ja, jag har en SMG. Ja, du har med tappat något. Ja. Du har tappat något. Ja, säger det bara. Men du har tappat något där borta. Ja, vad har jag tappat då? Din hjärnceller. Visste att du skulle säga så. Nej, jag skojar. Din skill har du tappat. Ändå leder jag nästan, tänkte jag. Ändå står det 2-2 och jag är så noobie. Det är sjukt hur det kan vara så. Men du kan inte säga triple edits. Spelar det för roll när jag är... Oh my god, kan han dö? När du säger, han kommer dö. Du vet ju att du har någon på dig. Så du kommer jag köra över han. De är uppe på skybase-nivå så. Wow, nu kommer en... Tar du dem en fall där, men kör du trippel? Eller du har glömt det? Du har glömt reglerna kanske? Nej. Wow. Knock. Nu leder jag chatten. Fan. Oh. Chilla, Pernilla. Oh. Chilla, Pernilla. Jag också tre. Okej, nu laggar jag. 4-2. Nej. Jo, jag har 4 kill. Jag kan inte följa över Nubek när han laggar. Alltså, du skulle sett det där. Jag fattar inte hur jag inte dog. Han hade värsta övertaget på mig. Oh. Fan. Nu laggar jag. Oh. Jag dör. Ja då! Oh my God, 4-3. 4-3. Vilket innebär här. Dödar jag den här och sen revivar så kommer det bli en jäkla massa poäng. Men man ska inte ta ut något i förskott, eller hur? Jag menar, jag är ju pleb. Alltså, det här är sån otur. Alltså, jag hade dödat han fall inte jag laggade där. Alltså, du skulle se. Ja, vad ska jag säga? Du spränger dig själv. Alltså, brr. Va? Hur kunde inte det gå in i det hålet? Vad fan var det? Det där var lite bullshit. Så länge ska den kronan ligga här. Oh, där har vi en pump. Pump deluxe. Så Nubek, du är ju en liten pleb. Chilla, mannen. Du är pleb. Jag laggar ju. Skyll på lagg. Oj. Där har vi en. Åh. Det var den här du drog emot. Den här du drog emot. Jag laggade ju. Ja. Jag leder med 4-3. Wow, 4-3. Följer efter nu, Berik. Det gör du ju alltid, så att det är inget nytt. Jag går efter dig som en blodigel. Ja. Det är för att du är min bästa kompis. Ejo, det är jag inte. Vi är inte ens vänner ju. Nej, vi är inte ens vänner. Kanske när du fyller 18, då kanske vi kan bli vänner. Ja, kanske. Jag kan inte vara vän med en P12, va? Jag ska inte toppas på för mycket, men... Jag är ju bjuden till din student. Ja. Och sen ska vi tydligen köra ett gympass tillsammans. Nej, det har jag aldrig sagt. Jo, folk har skrivit att de vill ha ett gympass. Nej, det är bara du som skriver det. Nej. Eller så säger det. Har du varit på gymmet någon gång? Nej, eller jo. Vad gjorde du då? Ja, det minns jag inte. Det var så länge sedan. Var det så du har varit på gymmet? Ja, men det var länge sedan. Kolla, men nu ska du kalla Erik för Pro-Erik. Det är så jävla roligt att folk skriver att jag ska kalla dig för Pro-Erik. Ja. Det är dina fans nu, Erik. Nej, jag har inga fans. Alltså. Jo då. Troligt. Att jag har fans, det är lika troligt som att du skulle ha 100k på YouTube. Ja. Ejo. Har vi några Nubierik-fans eller? Nej. Bjuden till student, där kommer en 30-årig Kebbe. Tänk så stelt. Nej, men då kanske man kan tänka att jag är föräldrarnas kompis. Ja. Hur gammal är din bror då? 15. 15? Ja. Är han en Kebbeliver? Nej. Gillar han inte mig? Han är ju sub på dig, tror jag. Fast han inte har avbryten. Alltså, jag tror bara det är allt en myt. Jag tror inte du har någon bror. Nej, jag har en syrra. Nej.
What the hell? Ja, men... Har du syra då? Nej. Jag fattar ingenting. Nej, inte jag heller. Och du, så du... Alltså, så här länge jag spelat med Nubirik så har han alltid sagt att han har en bror som gillar mig. Men han har aldrig sagt vem det är. Så att vem är Eriks bror egentligen? Har vi någon noobbror 71 i chatten eller? Ja, oh, ditt favorit-item är tillbaka, Nubirik. Ja, jag har ingen. Warrior. Wow, chilla vad jag laggar. Jag fightas här. Och jag laggar så mycket så att jag inte kunde skjuta. Du behöver din Bush Warrior. Så fan nej. Gör du? Kan du heala motståndaren eller? Ja. Oh, chilla Panilla. Oh my god. Du Erik, du snor inte. Ah, nej, han är ett HP. Ja, nu där. Det kom ett nytt. Oh my god, jag laggar sönder. Vänta, blev det 0-0? Fick du 0 poäng? Ja. Och jag fick med 0, då kör vi om den. Okej allihopa, match nummer 2. Alltså förra matchen gick om. Eftersom får man 0 poäng på båda två, det går om. En knock. Wow, vilken tur, jag såg det där. Ja, jag såg tur. Jag såg hela den noobfighten. Herregud. Ja, kill. Vad står det då? 4-3, 5-3. Jag leder med 2 poäng. Vänta nu här, dumman. Nu ska jag gå och ta en poäng här. Så här kan bara KB Believers göra. Darth Vader 2023. Jag laggar sönder. Sås på parran. 5-4. Fan skjuter du på? Dig. Nej. Jag skjuter alltså, på mig, skjuter jag ju på dig. Jag hade skjutit på dig. Du sa ju mig. Men det var ett skämt. Det var dagens skämt allihopa. Dagens skämt var presenterat av Nubirik. 5-4, så fattar ni hur spännande detta är. Är det någon som sitter nu och känner så här: wow, fan vad spännande det är. Nej, för jag dör nu. De här är svett. Aldrig att du tar dem där, båda två. Det gör jag väl. Jag laggar också, det får man tänka på. Det är väl klart jag tar dem. Alltså var de Kebbe bra eller var de bara bra? De var FNCS bra. Oh, yikes. Nu dör du. De kommer fullboxa dig. Nej. Jo, du har ingen chans. Du har ingen chans. Kolla nu. Ja, kom igen då. Jag sa ju det. Du har ingen chans mot dem där. Nej, vad fan. Vad står det? 5-4. Vi har bara ett game kvar. Kolla nu här när jag landar. Och Erik landar någon annanstans. Och efter en sekund så kommer nu börja skrika. Hjälp, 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 hjälp. Nej. Kan jag hjälp? Det här är sista gamet nu. 5-4. Jag laggar. Det får du ha i åtanke att jag laggar också. Jag laggar också. Det landar typ 7 eller 8 lag i Lonely så du vet. Ifall vi ska döda dem. Eller jag dödar dem menar. Oh my god lord. Nej. Snälla säg att Kebbe dör nu hörni. Nej, jag hade 2 kills. Ja. Ja, jag fick 2 kills. 2 poäng till mig. Ja, visst. 6-4 då. Ja, 6-4. Jag hör så mycket lådor, men jag ser inga lådor. Du är ju blind, så. Halvt i alla fall. Jag har ju glajor. Ja, exakt. Då hade jag ju rätt. Men alltså, vad funkar du på hjulen? Data. Kör. Kör. Oh my god. Så ja. Alltså dör jag nu har jag vunnit. Nej, för du har bara 0 poäng. Okej, jag måste få en kill sen kan jag dö. Nej, hoppa ner och dö. Gör det för laget. Nej. Jag vet inte, jag kan reboota det för 5. Jag ska tänka taktiskt här nu. Ingen jäkla gör det för videon, content, laget. Gör det för laget. Ja, men jag rebootar dig. Då kommer du tillbaka. Då gör det för laget. Wow, vad långsökt. Ja, men jag vill vinna det här. Jag kan inte förlora mot en noob. Laget före jaget, precis. Kolla nu, ska du campa till endgame nu eller vad är det frågan om? Men jag ska ju gå för reboot där på dig. Alltså det här kallar jag maskning, eller vad säger ni? Så många chanser till att ta en bil men väljer att jogga hela vägen till reboot. En bil kommer folk höra dig och gå efter mig och döda mig. Jag vill ju reboota dig så att du kan få kills det här gamet så att du vinner, eller kan vinna där. Jag tänker ju på laget före jaget. Ja, eller hur? Borde det inte vara lite neddragna poäng? För vad? Jag är ju på väg att reboota dig. Maskning. Som att jag undvik. Nej, du kan vara mask.
Jag tycker det är galet mycket maskning här nu. Men vad reboot är här? Jag är på väg till den. Nej, jag vet inte. Vem är du med? Va? Jag har inte gjort någonting om maska. Jag gick för ditt kort och sen... Vänta nu här. Rebootar du mig här? Innebär det att det inte kommer gå om ingen får noll kills? Ja, exakt. För då får jag 5 poäng. Och hur mycket poäng har du då? Då leder jag med... Jag vet fan inte. Vad stod det innan? 5-4 va? Ja, 10-4 nu. 10-4, det är lugnt. Du kommer ändå dö som en fluga. Så kommer jag reboota dig. Här kan man ju få lite guld med ju. Vem har inte 5k guld? Alltså, finns det någon som har 5k guld? Jag har. Hur många här seriöst har 5k guld i Fortnite? Vem har inte det, undrar jag. Alltså just här och nu. Fan, det var ju många som hade 5k. Bra, alltså vem har inte 5k, undrar jag. Det är det sjukaste, det var fan många som hade 5k. Alltså det här är det när man går efter dig. Du går bara och campar. Nej, du går och slickar kanterna. Men jag bara chillar. Alltså jag låter dig. Du får göra vad du vill. Jag bara går och chillar på att. Alltså du går ju bara här och campar kanterna. Ja, men jag går och pushar folk du. Du måste inte följa efter mig som en blodigel. Jag försöker hitta bra loot så jag kan döda folk. Jag laggar ju också så. Camp Erik, eller hur? Ja, men. Okej allihopa, tror ni att jag kommer dö efter den första jag ser? Eller tror ni att jag kommer överleva? Jag kommer säkert överleva. Ja, men det är klart att jag inte hittar en enda person. Alltså, jag blir bara gladare och gladare när jag ser siffrorna gå ner. Det är liksom 10 pers kvar. 9 pers kvar nu. Ja, fall damage. 2 kills med fall damage. Det är 6 poäng. Det är 10-10. Ja, det är 10-10. Det där, nej. Det är 10-10. Jag såg att det stod en, att du fick en på fall bara. Nej. Va? Vart fick du den andra ifrån då? Jag har ju 2 kills. Fall. Ja, 2 kills, ja, det vet jag. Men det stod en fall kill, såg jag. Nej, är detta sant? Visst fick jag 2 allihopa? Han fick 2 kills, men jag såg bara en av fall. 2 fall, 10-10. Let's go, noob Erik. Nu är du så kaxig länge va? Shit vad tyst du blev nu. Nej, jag har på mig så att... Nu säger du så mycket. Nå, ja, det är bara 7 kvar. Ja, men det är bara 7 kvar. Ja, vem tror ni vinner nu då allihopa? Är det fortfarande Team Kebbe alla är med på? Ja, alla är på dig. Men vad är det som håller uppe han? Alltså jag trodde lätt att de skulle trilla ner där. Jag skulle få 10 till i fall. Heja noob Erik, du är bäst. Du är den som förlorar mest. Alla är vid dig. Ja, vi har ju zonen så att det är nice. Det är nice. Jag ser dem fly här vid dig. Botten, hjälp! Nej, nu överdriver det väl. Hjälp! Åh, oh, min bot! Oh my god, lord. Knock. Är jag leder? Mycket. En poäng bara. Men alltså... Jag fick en till. Nu kommer jag dock dö i storm. Jag leder med 2. Nej, min bot jo. Det är jag mot dem. Tar jag dem här så vinner jag. Vad tror ni allihopa? Blir det en win? Nej. Nej. I got the higher ground, Anakin. Oh my god, snälla. 100 mats. Fan med! 100 mats, 30. Vill leder du med en poäng eller? Ja. Åh nej. Och jag vet om att jag bara har 3 mats. Oh my god. Jag måste gå fan. Åh nej, hur mycket mats? 300. Jag kan ta detta allihopa. Jag kan ta det. Oh. 125, 0 mats. Nej! Ja! Ägd! Nu Erik! Ägd! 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 Du! Kom igen nu Erik! Hallå! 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 Vad hände? Hallå! Nu Erik! Alltså vad hände?
Va? Oh. Alltså det är en win. Erik ledde med en. Han ledde med 12-11. Jag fick den sista. Så det blev 12-12. Och sen så vann jag. Och då får jag 5 poäng. Så alltså 17-12 till mig. Jag tog de två svetten. One versus two. Utan Mats. Alltså vem hade kunnat tro det att jag skulle ta den? Nubrik, vad säger du? Alltså jag tror att Nubrik är arg. Han är ledsen. Det är rage quit. Han säger inget. Ja. Där lever han. Ja allihopa, där har vi win, skin versus skin, kebab versus Nuberik. Och Kebbe är vinnaren mot alla odds. Alltså det där var sjukt att jag vann. Så ser ni detta på YouTube, dra en fet tumme upp, subscribe på kanalen, kommentera vilka två andra skins vi ska köra med nästa gång. Så ses vi i nästa video. Ha det fett, hej.